till IFK TV och ja, välkommen hit Robin Sid. Tack så mycket. Vi kanske kan börja med finalen i Finlands cup. Tankar om den matchen? Självklart. Tråkigt att vi förlorade. Det var en match som både vi och säkert hela Åland ville att vi skulle vinna, men det är väl det mesta man känner nu, att det var tråkigt och nu är det bara att gå vidare från det. Hur har ni analyserat den här matchen rent sportsligt? Vi tycker att vi fick en ganska bra start på matchen och första halvlek är vi ganska nöjda med, till och med framtida målen som de får sen. Sen det här, kanske vi inte i andra halvlek kommer upp, får tillräckligt med tryck på dem och kommer inte så många lägen, så på det viset var kanske andra halvleken en liten besvikelse, och första halvleken, speciellt början, är något vi tar med oss från den matchen, och att göra mål framförallt måste vi fokusera på i framtiden. Hur tar man sig vidare och glömmer en förlust? Det är liksom, inte finns det egentligen något det här genvägar, att det är nog bara att jobba vidare helt enkelt, och nu kommer de där lyckanden också från det. Alla fotbollsintresserade på Åland vet ju vem Robin Sid är, men hur, när och var började du spela fotboll? Jag började spela Ingo IF och sen gick jag vidare till Ekenäs, och via Ekenäs så kom jag sen hamna här på ön. Du är numera en av de spelare som har varit med längst i Grönvitt. Du verkar trivas på Åland. Absolut, det är ett fantastiskt ställe och fantastiska människor, så jag har det bra här. Vad är bäst med Åland då? Det, just nu är den bästa tiden på Åland, och det är närheten till vattnet och det är gemütligt ställen, och det är bara fint här. Under den här säsongen har vi också fått hoppa in och vikariera som lagkapten vid några tillfällen. Vad tycker du om det uppdraget? Nu är det ju det här roligt och ärofyllt, men inte ändrar det sist och slutligen så mycket på vad man gör på planen, att det är en ära när man får det uppdraget, men jag försöker nog alltid göra ganska samma saker ändå på planen, så det ändrar inte så mycket. Som sagt, du har varit med ett tag i laget. Hur tycker du att dagens IFK skiljer sig mot tidigare års? Dagens IFK, jag skulle säga att vi är ett snabbare lag, gillar och försöka vara det här, att anfalla snabbt och kanske pressa lite högre än vad vi har gjort tidigare. Och kanske vi också har en lite yngre trupp än vad vi har haft tidigare, men så det är nog en del saker som skiljer sig absolut, men jag har nog trivs i alla lag och upplagor av IFK, så det finns bra och dåliga sidor med alla lagen. Ett rykte vi har hört är att du gillar att sjunga och rappa. Är det något du tänker satsa på efter fotbollskarriären? Absolut inte. Det är nog falska rykten. Det lämnar jag åt de andra i familjen, att brorsan håller på med musik och så, men det är absolut inte min grej. Om vi ser på imorgon då kommer HJK på besök. Ett lag ni redan mött. Hur går tankarna om matchen? HJK förstås är det största laget i Finland, och det kommer garanterat att bli en tuff match. Sen har de nyligen bytt tränare, så fått bra resultat efter det, och ja, som jag sa, blir det en tuff match. Finns det något speciellt med HJK och deras sätt att spela som vi bör vara beredda på? Absolut, duktiga spelare på alla positioner, och sen vi har nog bra koll på dem, att vi har kollat klipp och försökt hitta saker som man kan utnyttja i deras spel, och sen får vi se vad slutresultatet blir. Hur tror du matchbilden kommer det se ut? Det är svårt att säga, att vi vill också här, speciellt på hemmaplan, kunna dominera matcher, men samtidigt så HJK är ett possession-lag som gillar att hålla i bollen, så jag tror att det kan bli en riktigt rolig match att kolla på från sidan i alla fall. Hur är gräsmattan nu på Wiklöf Holding Arena? Den ser bra ut från sidan. Ja, det är faktiskt nu för tillfället ingenting att klaga på. Den är jättebra skick, och
bollen går bra bara den får lite vatten och sånt här. Så det är bra tider att spela på den här mattan nu för tillfället. Ja, sist då. Vad är viktigt och hur ska vi lyckas få hem de här 3 poängen imorgon? Nå, vi börjar med att göra några mål så månne inte det hade löst sig efter det ganska bra. Bra. Tack för pratstunden, Robin Sid. Tack så mycket.